Had you think to hold up? Yes. Yes. Yeah. Varför håller det upp? Det kan inte. Ja, slik är det med nonstop. Man kan faktiskt säga att man spiser den nonstop och när man får den i munnen. Oj, oj, för en smak. Och bara de festliga färgerna kan ju sätta en i gott humör. Till en värd tid, i alla situationer, nonstop. Ja, Freyas nonstop. Härligare chokoladepastiller finns inte.